Hej Gamer! Och välkommen till kapitel 5 av How to Stream. Den här veckan vill jag prata om spel. Och främst videospel. Hur de frodas på en global skala och över internet. Eftersom de flesta människor inte är medvetna om hur populärt detta nöje verkligen är eller hur många människor som anses vara gamers. Det kommer finnas mycket siffror i det här kapitlet och jag kommer att bifoga alla faktakällor i beskrivningsrutan nedan för de som vill nöda ner sig ytterligare. <hör> en tredjedel av mänskligheten spelar något slags videospel. Detta är cirka 2,5 miljard människor vi har lekt leka sedan urminnes tider men senaste 40 åren har vi ersatt våra pinnar och stenar för mer avancerad idrott eller videospel. Tidigare kunde vi bara leka med vänner som var fysiskt nära oss men tack vare internet kan vi nu spela med folk från hela världen i realtid. Vi spelar även med fler slumpmässiga personer idag än tidigare vårt nätverk har ökat vilket är superhäftigt. Anledningen till att två tredjedelar inte spelar videospel är förmodligen för att de inte är så högt uppe i Maslows behovstrappa som vi. De har det helt enkelt inte lika bra. Om du bara tittar på den här bilden kan du förstå vad jag pratar om. Den genomsnittliga månatliga inkomsten inom denna ekonomiska mur är cirka 25 000 kronor. Men utanför, där 86% av jordens befolkning bor är det bara 1500. Orättvist, eller hur? Kontentan är i alla fall att alla människor inte prioriterar en ny mobiltelefon som går att hantera moderna spel. Och Mobiltelefoner är viktiga i sammanhanget eftersom de står för hälften av de globala spelintäkterna med ungefär 63 miljarder dollar. Och idag kan du spela spel på nästan alla enheter som har en skärm. Jag kan till och med spela spel på min klocka. Och det är inte bara barn som spelar spel. Två tredjedelar av spelarna är 18 år eller äldre. Kvinnor spelar också lika mycket som män men oftast inte samma typer av spel av olika skäl. De flesta av oss spelar för att slappna av och ha lite kul men som i alla populära aktiviteter kan de bästa utövarna ha framstående karriärer. I spelvärlden är dessa individer en del av något som kallas e-sport som är den professionella sidan av datorspel. Jag kommer att prata mer om e-sport under nästa kapitel. Vi som strömmar spel håller dock inte på med e-sport som det heter det i någon högre grad för när du tävlar kan du inte fokusera på din publik vilket behövs på någon nivå när du, när du sänder. När du tävlar är du istället fokuserad på att vinna. Du hinner inte bry dig om tittarna. Därför har jag märkt att de flesta som sänder spelar ensamma just för att ha tid att lägga på de som tittar. För att förstå hur mycket pengar folk lägger på gaming så finns naturligtvis siffror på detta. Alla spelare i världen spenderar tillsammans cirka 135 miljarder dollar på spel under 2018. Vilket är på samma nivå som folk lade på den globala filmindustrin, alltså Hollywood, Bollywood och den globala hemunderhållningsindustrin, alltså musiken tillsammans. Överraskande för mig var dock hur konsoler som Playstation och Xbox hade den största intäktsökningen 2019 med över 13%. När jag var liten gick du till spelbutiken där du köpte en disk med ditt spel. Men idag får många spelskapare betalt på mer indirekta sätt. Du har fortfarande Pay Up modellen för spel som Minecraft. Men i den digitala världen kommer 82% av alla intäkter från gratisspel. Men som har in-app köp tillgängliga. Vi har också prenumerationsspel som RuneScape eller World of Warcraft. Och på konsol finns det ytterligare en dimension. Om du vill spela ditt spel online och inte bara offline måste du prenumerera på den konsolens live-tjänst. Detta kostar cirka 50 dollar per år via Xbox Live eller Playstation Plus. Så små skillnader beroende på din konsol. Man kan alltid dock hitta rabatter på lite olika sajter. <kör> Endast Fortnite har cirka 250 miljoner konton aktiva och 2018 hade de en intäkt på cirka 2,4 miljarder dollar. Och det är inte illa för ett spel som är gratis att spela. PUBG Mobile har 400 miljoner spelare vilket kostar även Fortnite. Men de är inte lika bra som Epic Games som skapade Fortnite på att tjäna pengar. Jag skulle vilja säga att Fortnites marknadsapparat är mycket bättre med tanke på alla samarbeten och event som de gör. Det största gratisspelet är dock ett spel som heter Crossfire. Ett mycket populärt spel i Kina med cirka 660 miljoner registrerade konton. Det liknar CS som vi känner igen från Sverige. Tittar man på spel man måste köpa på förhand så är Tetris faktiskt det bäst säljande spelet genom tiderna med över 500 miljoner sålda exemplar. Det följs av Minecraft som har 170 miljoner och ytterligare 100 miljoner spelare men som dock spelar gratis i Kina. Eh, något nytt som har tillkommit är Google Stadia. Och Detta är en tjänst som låter dig spela tunga spel genom bland annat din Chromecast, så kallad molngaming. gaming Många förutspår att detta spelsätt kommer att revolutionera branschen eftersom man slipper lägga pengar på dyr hårdvara. Eh, det enda du behöver är en bra uppkoppling och jag tror att de har rätt. Det finns en stor chans för det om de bara justerar lite saker som eh, prenumerationsmodellen och liknande. Jag lägger en länk nedan för de som eh, inte vet hur molnbaserad gaming fungerar och vill lära sig mer. spel alltså spel som stödjer flera spelare samtidigt, dominerar. Orsakerna är främst fyra, hur jag ser det. För det första finns det oftast mer pengar där. För det andra får alla bättre internet vilket ger alla möjligheten att delta. Sen hävdar jag att det alltid är något nytt när du spelar, det händer alltid något nytt när du spelar multiplayer. Speciellt inom Battle royale spel Det är därför Fortnite och PubG är så populära. Och slutligen så är vi ju faktiskt sociala djur. Vi behöver varandra. Vi gillar hellre att spela med varandra än själva. Även om det kan vara kul att spela single player-spel ibland. Men föreställ dig om vi nu snackar om det, eh, om spel som stödjer endast en spelare, som till exempel Witcher 3 gjordes som co op Där två eller fler kan spela parallellt. Det hade varit en helt annan dimension av upplevelsen. Ett bra exempel skulle jag vilja säga är GTA, där GTA Online fortsatte resan från ett spel och lät det växa vidare online med enorm framgång. Jag läste en rapport från Cisco, Cisco är ett bolag som bygger nätverksutrustning och ansvarar för att hålla upp viktiga delar av dagens internet. I alla fall, De visade hur den globala speltrafiken nådde 4 exabyte data per månad förra året och förväntas mer än fördubblas 2022. Så hur mycket är 4 exabyte då? Det är i alla fall 4 miljarder gigabyte. Men vad kan du jämföra det med? Det är inte lätt eftersom det är så mycket, men eftersom siffran är så stor. Men det har sagts att 5 exabyte skulle vara lika med alla ord som någonsin talats av mänskligheten. Mm. Så varför händer det här då? Många anledningar. Digitala nedladdningar ökar parallellt med att människor får snabbare uppkopplingar hemma och större diskutrymme på deras Playstation och Xbox som faktiskt låter folk lagra fler spel. Om molnspel exploderar kommer trafiken att öka exponentiellt. Cisco förutspår att om detta händer skulle det bli en av de största kategorierna för den globala internettrafiken. Allt du kommer behöva hemma är en snabb fiberkoppling och en stor skärm. Spelåldern har precis börjat och vi kommer se massor av saker hända här under de kommande åren. Som jag nämnde Witcher-spelen spelade jag nu under julen ånyo och, nu är jag och eh, tillsammans med alla DLCS och jag, när jag väntade på Netflix-serien. Under tiden strömmade jag allting live och jag märkte att jag absolut inte var ensam. Fler spelade spelet nu än då det lanserades 2015 vilket visar också hur serier och spel kan hjälpa varandra. Se till exempel hur Hollywood visade Thor spela Fortnite i deras Avengers Endgame Detta ju bara att stora saker på att ske. That kid on the TV just called me a dickhead again. Noobmaster. Yeah, Noobmaster69 called me Noob a dickhead. Noobmaster, hey, it's Thor again. You know, the God of Thunder? Listen, buddy, if you don't log off this game immediately, I'm gonna fly over to your house, come down to that basement you're hiding in, rip off your arms, and shove them up your butt. Oh, that's right. Yes, go cry to your father, you little weasel. Thank you, Thor. Thank you very much, Så vänner, det var allt för idag. Kul att uh, du orkade lyssna. Och tills nästa gång, adjö!